Hallå allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt av Volvo-mekande. I det här som eventuellt blir en följetong eller möjligtvis ett långt avsnitt så tänkte jag dra igång ett litet projekt där att avskabbifiera den här Volvo 745 från 1992. Vissa kanske tycker att det är ingen idé att fixa med såna här bilar, sånt som inte är mer än absolut nödvändigt. Men jag tycker att vissa grejer känns det lite fräschare om man ordnar till än att bara kör trots att man kan köra. Så det finns några grejer att göra på den här. Och vi ska väl börja med det som jag tycker är allra skabbigast. Och något av det skabbigaste i mitt tycke är att åka runt utan tankluckan. Det kan hända att jag själv har gjort det ett tag här. Men det ska det bli ordning på. Och nu till en början här kommer det bli lite storytime. Men häng med här så får ni reda på några viktiga saker här. Så gör att ni kan göra rätt på första försöket. Här har vi då tankluckan som bröts av. Det var inte jag som bröt av den. Och därför fick jag heller tyvärr inte chansen då att ta vara på de delarna här. Det kanske man tycker att det är inte så jädra noga. De är trasiga ändå. Bort med skiten. Spara luckan bara. Och tyvärr har man ju skapat sig sitt första problem redan där då. För att det som saknas på den här, nu har jag fått tag i en begagnad här med de tillbehören som vi saknar på den här luckan. Och här är den luckan som jag tänkte då vi ska montera. Och ni ser ju här att den har ett extra metallklips här. Det här metallbågen ingår inte när man köper luckor och den ingår inte när man köper gångjärnen. Så den kan vara lite jobbig att få tag på om man inte sparar den. Så det är mitt första tips. Se till att spara alla delar när det går sönder. Det här är ju alltså den som gör både att det tar stopp när man öppnar luckan i maxläget. Men också att den hålls inne. Att den inte håller på och fladdrar och hänger löst när man har tryckt in luckan. Då. För det finns ju liksom ingen spärr som klickar i här bak någonstans. Liksom. Det här är bara distanser. Så ja, metallklipset är viktigt att hålla reda på här. Så slipper ni jaga ett sånt. Så till nästa bekymmer då. Då kikar vi här nere igen då. Det här gångjärnet. Undrar ni kanske vad är det för fel på det? Ja, det här är ju ett splittrans nytt gångjärn då. Men då ska ni få reda på varför det här inte fungerar. Då är det så här. Det här gångjärnet är köpt på LMR. Och då tänkte man ju, ja skönt. Ett gångjärn beställer hem snabbt. Inga problem, vi trycker dit det och fixar. Problem. Om man tittar sen på V-parts så sålde de vad som verkar vara precis samma gångjärn. Och på V-parts beskrivning stod det faktiskt att det finns två olika gångjärn. Ett som kallas då för 54 mm och ett som kallas för 57 mm så vitt jag har, om jag minns rätt här nu då. Och det här 54 mm var ju inte tillräckligt brett här och mellan de här tapparna där luckan ska sitta. Och jag mejlade till V-parts och frågade vart får man tag i 57 mm för det verkar inte som V-parts sålde det. Och de svarade frågande att Volvo kanske. Så jag pratade med Volvo, någon dam där som inte var så himla imponerad och behöva hjälpa till med sån här gammal skrot. Men hon tyckte i alla fall att det finns bara ett enda gångjärn som någonsin har existerat på dessa bilar och en enda bredd. Och hon ifrågasatte om jag verkligen hade original lucka eller eftermarknadslucka. Och jag tycker mig att jag har två stycken originalluckor så att det känns inte som där är problemet. Jag har även jämfört mot den 940 jag har stående så här så det verkar inte vara helt ovanligt att det är lite bredare här då. Och ja, det får man ju då se till att man beställer rätt. Jag har inte riktigt förstått hur man ska mäta upp de här 54 versus 57 mm. Alltså 3 mm är ju väldigt liten skillnad. Men det gör väldigt stor skillnad på när luckan sitter fast. Men ja, hur ska man mäta det? Hur ska man veta vad det är som man behöver? Men nu vet ni i alla fall att det finns två olika. Så behöver ni inte bli besvikna när ert första försök går åt skogen. Ha koll på vilken variant det är ni beställer så ni inte... Så ni vet det tills nästa gång. Då tog det lite stopp här. Men
Eftersom jag hittade ingen mer än LMR och V-Part som sålde, och båda sålde den här 54 mm, den smala varianten. Och jag kan visa er på luckan här också. På luckan här då så är det ju alltså de här piggarna på gångjärnet ska ju alltså i de här hålen här. Och det finns ett hål även där nere då. Så att man stoppar i det ena och så slidar man i det andra, och piggarna är lite vinklade så, avskalade, så man ska kunna trycka i det och så ska det fastna där på då. Men saknas det 3 mm så sitter det ju inte kvar. Då trillar det luckan av igen. Så nu har det då äntligen dykt upp på Folkrace Shop, påstår sig sälja ett gångjärn här som var den breda varianten. Det jag har tidigare kallat här för 57 mm varianten. Och då hoppas vi att det stämmer. Här är i alla fall det jag fick. Och det är ju någonting från Scandix. Har ni lite artikelnummer här? Om ni ska jaga reda på någon som säljer det här. Här står ju till och med ett Volvo-nummer. Så att det här aldrig har existerat som Volvo, det kan man ju ifrågasätta då. Återigen. Men vi får väl se om det här passar eller om det är precis samma sak jag har fått här kanske. Vi får se. Det är ju alltså de här bredden som ska vara olika. 3 mm skillnad. Och det är ju inte lätt att jämföra. Men vi provar i alla fall. Ja, ska vi se här då om det här funkar bättre. Om vi kan få med alltihopa i bild där medan jag grejar. Så, och det första man kanske ska tänka på är när man köper ett sånt här, så är det de här piggarna man ska använda. Så de ska man inte slarva bort. Så, se om vi kan jämföra här någonting. Det är ju väldigt svårt att jämföra, men det känns som det är ett par millimeter extra där när jag håller det jämnt där uppe. Så förhoppningsvis ska det här lösa vårat problem. Och det första man får göra även om man har brutit sönder det här då, det är ju att ta bort det gamla gångjärnet. Och det gör man med hjälp av de här piggarna då. Och det man får göra här när man ska ha loss det, det är ju sådana här på baksidan här som expanderar när piggen slås in i dem. Och det går inte att få ut det här igen på något sätt, så att man får ta något smalt och slå in här. Slå in piggen så hamnar den någonstans innanför karossen. Så det är nästa steg här, är att ta bort det gamla skräpet. Så till min hjälp här då så hittar jag någon gammal rostig insektsnyckel som säkert har varit i att montera någon möbel eller något sånt där. Som förhoppningsvis är lite nog då här för att komma in i det här hålet. Och där var det bara att trycka in den. Och så den nedre. Nej, den nedre vill inte ge med sig riktigt, så då tar vi någonting och hjälper till att övertyga den med. Så. Då var pinnarna inne. Jag vet inte, kanske inte har slått dem tillräckligt långt in här. Det övre verkar släppa i alla fall. Den nedre vill lite längre in kanske. Så, där hörde jag något trilla ner. Och sen så kan ju det här, det har suttit ett tag. Just det, vi har två pinnar här inne också, precis vid själva gångjärnsfästningen. Så, ska vi se. Där hoppar det loss. Då har vi alltså fyra hål här. De två yttre och de två inre. Så. Som det fäster i. Och nu har man ett ypperligt tillfälle att göra rent lite lättare här då när allting är borta. Så det bör man kanske passa på. Så, nu har jag passat på och gjort rent här. Och de här främre hörnen kommer man ju nästan aldrig åt enkelt liksom. För här sitter ju hela luckan i vägen normalt då. Så kan man ju passa på att dra ner det här gummidamasken lite grann och göra rent där. Här på baksidan är det ju enklare att ta i senare kanske, men just här i framkant så. Så, då var det redo för att montera då den nya. Och då ser man de här pinnarna som ska gå in här och pressa ut de här.
Så man håller in den, trycker in pinnen. Men då är det en liten gotcha här då. Den här är ju gjuten plast och det här är ju gjutet i ett stycke, så de här pinnarna är inte bara att trycka in, utan de är ju ihopgjutna här. Så det man gör är att bryta av pinnen och sen vänder man på den och trycker in den. Så det är därför de sitter här och sticker ut så här. Det är för att de är gjutna som en del. Så tanken är att man ska bryta av dem här själv då. Och ja, då får man ju ett hål där när man bryter av pinnen. Så ta och bryta av alla pinnarna och spara dem på något ställe. De kommer behövas. Ni har som sagt inga gamla reservdelar ni kan återanvända. För de ligger någonstans här inne nu. Ingen aning vart man ska fiska efter dem. Så spara på pinnarna ni bryter av. Ni kommer behöva dem. Så, då har jag brutit av alla fyra pinnarna här då. Och de här hålen kanske inte blir perfekta när man bryter så här. Vilket gör att det kan vara lite svårt att komma in med pinnen här när det sitter lite skräp kvar. Så det kan ju vara bra att ta någon kniv eller något och gröpa ur lite grann här så att man lättare får i pinnen. Den kommer ju fästa här inne sen, så att det gör ingenting om man gröper ur lite extra här. Det är inte så himla finkänsligt. Så ser hålet genast lite bättre ut. Gör vi så på allihopa här. Så, då är alla avbrutna bitarna isatta i de uppfilade hålen här. Och som sagt, då man vänder ju på pinnen så att man får den avbrutna sidan utåt så att säga. Och den gjutna fina sidan börjar man med då så att man lätt får in den. Och så blir det väl lite extra motstånd här då i slutet. Ja, det sitter kvar lite avbruten plast där. Jag tänkte innan vi sätter tillbaks det här så kan jag ju passa på att visa på luckorna här då skillnaden på de här två. Så vi börjar här då med det gamla gångjärnet som är för smalt. Så man sätter i det. Jag vet inte om det syns här, men det är lite vinklat här då. För att man ska kunna slida på det här och sen ska det fastna här då på den höga kanten här. Så tanken är att man häktar på luckan, kanske på den övre så här då. Och sen så ska man trycka in det, är det en liten spår där. Så man ska trycka in den så här och så ska den haka på där och när den breda sidan åker över. Men jag vet inte om ni ser här hur mycket det glappar. Och ja, det är lite lika lätt att ta av den igen. Nu vill jag inte sätta på det nya gångjärnet här för att det är ju en väg så att säga, men om man gör samma sak här att man häktar på det i hålet så redan där nere när man ska slida så känner man ju att nu tar det emot lite grann. Det gjorde det inte innan. Så det här, om man trycker in det, så kommer det poppa ner i hålet och inte komma loss sen igen. Så vi avvaktar med det. Jag ska sätta dit gångjärnet först på bilen och så ska vi ta rätt lucka. Så. Sätter man i alla så. Och nu ska man då trycka in de här. Kan man behöva någonting att trycka med här kanske? Se om vi kan använda tången här. Där är den inne. Där är den inne. Där är den inne. Och så ska vi ta den kämpigaste sist och såklart. Där är den inne. Utan att slå sönder bilen. Vad bra. Nu ska vi montera på själva luckan här då. På de här piggarna. Den här metallgrejen ska haka i här. Så jag ska kika lite grann på det. Så den här bygeln fjädrar ju ganska friskt här. Så jag tror att vi kan haka i den här sen. Utan vi börjar med att häkta på luckan och sätta den, se till så att den går i piggarna här då.
Vi ser om vi kan få den att hoppa ner här utan att bryta sönder plasten det första vi gör. Där, och nu går den i spåret här känner jag. Så, där hoppade den på plats och den sitter stadigt här. Till skillnad på den förra gången då. Så de där millimetrarna extra gör en väsentlig skillnad. Så ja, skaffa rätt grejer. Nu ska vi se om vi kan få in den här då. För som ni ser här nu så gick väldigt trögt här. Jag tror att det är det här metallklipset sticker upp lite grann här och skrapar mot plasten här på gångjärnet. Som gör att det tar emot här då. Men ja, luckan är ju väldigt lös här i alla fall när man inte har det här metallklipset. Så vi får väl se om vi kan få det på plats. Se om vi kan göra något åt det här också så det inte tar emot så mycket. Det kanske skaver upp sig. När man har kört några gånger här kanske. Ja, det känns ju redan som det blir bättre här. Ja, jag försöker trycka dit det. Det var ju lättare sagt än gjort. Ja, den var ju lite tajtare den här än vad jag hade räknat med. Men vi testar att hänga i en åt gången här. Vi ser om vi kan få ihop det på det sättet. Så. Då ville luckan genast stänga sig här. Vi håller emot lite granna. Så. Nu sitter det på plats. Och luckan håller sig öppen. Och den stänger sig så fint. Äntligen så har vi löst det här dilemmat. Får vi skicka ett extra tack till Folkrejshop då som ordnade fram de här Scandix-delarna. Så jag kan visa här en gång till för er som undrar vad det är för nummer. Scandix nummer, Volvos nummer. Så vet ni, detta var den breda luckan. Den smala gångjärnet har jag tyvärr inga nummer kvar på. Men det är det som åtminstone en gång i tiden V-Parts och LMR har sålt då. Så att, ja, det är mina tips för att fixa den här luckan på era 740 och 940. Så ja, det var det för denna gången. Så jag återkommer, det finns ju mer att fixa på den här bilen. Och det blir nog separata avsnitt tror jag. Så håll till godo och hoppas att de där ute som kör runt med avbrutna luckor tar sig kragen och fixar till sina nu. Så ser det genast snyggare ut här. Tack och hej! Glöm inte prenumerera och skriv gärna era tips om ni har några kommentarer på detta och så där nere. Så jag läser kommentarerna och tar till mig alla förslag och förbättringar. Jag har fått många bra tips via kommentarerna som jag lär mig på den här resan också. Tack för idag, hej då! Hallå allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt av Volvo-mekande. I det här som eventuellt blir en följetong eller möjligtvis ett långt avsnitt så tänkte jag dra igång ett litet projekt där att avskabbifiera den här Volvo 745 från 1992. Vissa kanske tycker att det är ingen idé att fixa med såna här bilar. Sånt som inte är mer än absolut nödvändigt. Men jag tycker att vissa grejer känns det lite fräschare om man ordnar till än att bara köra trots att man kan köra. Så det finns några grejer att göra på den här. Och vi ska väl börja med det som jag tycker är allra skabbigast. Och något av det skabbigaste i mitt tycke är att åka runt utan tankluckan. Det kan hända att jag själv har gjort det ett tag här. Men det ska det bli ordning på. Och nu till en början här kommer det bli lite storytime. Men häng med här så får ni reda på några viktiga saker här. Så gör att ni kan göra rätt på första försöket.